Hej, välkommen till ett nytt avsnitt av Vapenverkstan. Som vanligt, expert Jocke Smålänning. Hej och tack. Vad har vi framför oss idag? Idag har vi en tyskt vapen som heter Mauser, modell M12, kaliber 308 Winchester. Hej och välkommen. I serien Vapenverkstan får du följa med när vi på tidningen Allt om jakt och vapen gör våra vapentester. I filmen använder vi kläder från Engelsons, Copper Bear ammunition från Staffans vapen, kängor från Crispy och hörselskydd från Albicom. Serien presenteras i samarbete med Jocke Smålänning och Kåtabyn. Vad kan vi säga om Mauser? De har hållit på en stund. De har hållit på väldigt länge och jag undrar hur många vapen de har tillverkat. Men det är nog mängder i alla fall. Men den modellen heter ju M12 då, så att vi ska testa. Den heter Impact till och med om vi ska vara noga. Jajamän. Rostfri. Väldigt mycket silver på den. Flotad pipa. 51 cm lång. Finns i både 243 Winchester och 308 Winchester. Vad väger en sån här? Cirka 3 kilo. Tom bössa, utan ljuddämpare, utan montage och utan kikarsikte. Så cirka 3 kilo. Ja, vad kostar en sån här? Den kostar ganska mycket tycker jag. Den ligger på riktpris 35 000. Sen ska du på kikarsikte och montage och ljuddämpare om man vill ha. Så jag tycker att det är relativt högt pris. Men vi ska se, den kanske är värd pengarna. Den kanske är värd pengarna. Den kan det vara. Hur står sig en Mauser på en begagnat marknad? Det är en liten udda modell vad gäller repetering på den. Så därför vet jag att en del gillar Mauser eller också gillar man det inte. Det är inte som en vanlig traditionell cylinderrepeterstudsare. Ja, men spontana tankar när du håller i den. Vad tänker du om den? Som vanligt vill man ju känna repeteringen, hur den är. Och framförallt precisionen, hur bra den skjuter. Den här är också utrustad med ett kikarsikte som är 8x56. Och det är ganska stor förstoring. Och det är framtaget då för att skjuta lite bättre på lite längre håll. Stor förstoring. Vad säger vi om kolven på den här? En traditionell syntetstock ser ut så att vara. Som vanligt med de här, lite klingig och lite ihåligt. Men det blir det på de här. Den är utrustad med gummibakkappa. Och sitter med två skruvar. Så det här kan du sätta in antingen köpa en förlängd bakkappa eller lägga in ett distans om du vill förlänga vapnet för dig i alla fall. Traditionell längd, cirka 37 cm. Greppet i kolven? Greppet, det är ett väldigt, ska man säga, fast grepp i gummit. Så det är kombination med gummi här och den är sträv ytan. Så jag tror att man har väldigt bra grepp och det känns så. En normal framstock, inte så bred. Jag skulle önska att den skulle vara lite bredare. Rembyglar sitter det 3 stycken. Den här är utrustad med utstående rembyglar. Men det är snabbmontage. En där bak. En här framme. Och den är garanterat för benstöd eftersom den sitter där. Det här tycker jag är bra. Den sitter framme på framdelen på framstocken. Vilket innebär att då får du inte ont när du skjuter. Om rekylen går och slår på dig. Det gör den inte där framme. Men den här är säkert ditsatt för de ska ha benstöd på den. Ingenting annat. Det här vapnet har gäller ingen ställbar kolv. Men här går det som jag nämnde tidigare. Det går att fylla den med kompositmaterial. Sågar man nu den här och så gör man en ställbar kolv på den. Man har ganska bra stöd på den. Men jag skulle kunna komma dit. Men det här är, jag tycker jag har väldigt bra stöd. Och här har vi monterat så att kikaren sitter väldigt nära pipan. Och med 56 mm lins. Så går det inte att komma lägre. Ska du komma lägre ska du sänka montaget och komma ner en liten bit till. Men kolven känns relativt okej. Okay, även om jag skulle vilja ha en höj- och sänkbar på den. I övrigt, slutstycksgången. Lyfter upp och så får du dra. Nu är den i osäkrat läge. Så nu är den skjutläge. Och då kan vi passa på att känna på trycket. Som är väldigt, väldigt lätt. Jag skulle föreställa mig på en drevjakt att det smäller lite för fort. För här måste du vara rätt försiktig att ta pistolgreppet, lägga fingret försiktigt mot avtryckaren. Och jag känner att jag kan inte belasta mjukdelarna i mitt finger. Det smäller innan jag tagit kontakt. Så jag tycker att det är kanske lite för lätt tryckt. Här ska man vara vanskytt, vanjägare. Går det att justera trycket? Det gör det säkert, men det går inte. Det finns inga ställskruvar som man ser. Och det innebär att då måste man plocka särbössan. Men så är det på de flesta vapen idag. Så att man inte ska komma åt den med lätthet.
Sen har vi en slutstycke som vi har roterande klackar på. Här framme det som skruvar och låser in. Lugnt och stänga den. Utöver det så har den en säkring. Säkringen här har du i tre lägen. Nu är det skjutläge. Kan du skjuta. Om du vill säkra den, då drar du den. Och den smäller väldigt snabbt tillbaks. För det spänner av fjädern. Sen om du vill ha den i ett halvsäkrat läge. Nu kan du lyfta. Och nu spänner du av den. Men det verkar som en väldigt säker konstruktion i alla fall. Det gör det. Sen när man vill ta ur den så har du en klack på sidan. Här bak. Som du trycker in. För att dra ut slutstycket. Hur känns den då? Känns som den, jag kom åt den väldigt lätt. Så när jag skulle testa tidigare innan. Då kom jag åt den här knappen. Då åkte slutstycket ut. Och det där tycker jag man skulle kunna ha lite kraftigare. En parentes i sammanhanget bara. Men. Slutstycket har vi tagit ut och tittat. Och det är tre olika klackar på den. Och det är lite grövre fram och lite tunnare bak. Och den gör att den roterar in väldigt enkelt. Utdragaren är en ganska bred avtryckare. Lite mitt emellan. Varken bred eller tunn. Sen har den två utstötare. Det är den som ska kasta ut patronen. Och nu har vi inte testat det. Så det får vi göra på banan sen. Men det sitter två utstötarstift. Och det tycker jag är ganska bra. För då är man säker på att patronen åker ut i alla fall. Ofta är det bara ett. Ofta är det bara ett. Och när det blir skit i de här och mycket skjutande. Så blir de här att gå trögt. Och då åker inte hylsan ut tillräckligt långt. Här sitter ju också en skena på. Om vi tittar på det. Här har vi skena till montaget. Och vi får se öppningsvinkeln sen så ska det inte vara några problem att jag slår i kikarsiktet. För här sitter montaget så pass högt ifrån. Det är en picatinny på den där. Picatinny, och då ska vi se att den kastar ut patronen tillräckligt mycket. Och när jag kollar på vinkeln här så kommer den gå ut säkert. Då gör den repetin upp, bakåt och sen in. Jag skulle vilja haft den här knoppen lite kortare. För när jag har stängt nu, då måste jag förbi och upp till avtryckaren. Jag skulle vilja dra ut så. Men det kan jag inte när jag har stängt. Då måste jag förbi den. Så jag skulle föredra en liten kortare knapp. Du skulle ha bytt knoppen på den? Jag skulle sätta dit en rundare som inte sticker ut lika långt. För när jag har gjort repeteringen där och stängt den. Då måste jag förbi och sen upp till avtryckaren. Så den här tycker jag är lite grann i vägen. Jag skulle ha gjort den lite kortare. Vad ser vi på magasinet på den här? Magasinet måste man trycka. Och här måste man, det åker inte ut. Så här måste du göra två moment. Om du trycker så hänger det kvar. Det kanske är en säkerhetsgrej så ni ska tappa det. Och jag tror att det går fyra patroner i magasinet plus ett i loppet. Så det är fem skott. Sätta dit det. Väldigt säkert. Vad säger du om spärren på den här? Den är väldigt lätt att trycka på. Men den sitter dold så att man kommer inte åt det med någon pinne i alla fall. Hur väl sitter magasinet på plats tycker du då? Det känns att det sitter väldigt bra. Sen är det en rostfri pipa. Flotad pipa. Och sen är den utrustad med ljuddämpare. Och det är gänga M15 gånger en på den här. 51 cm pipa. Inga öppna riktmedel? Inga öppna riktmedel. Det är svårt att ha det på flotad och den här är inte till för en öppna riktmedel. Den är till för att skjuta på lite längre håll. Så. Pipan är en friliggande? Pipan är friliggande. Och rejält friliggande vilket jag tycker är bra. Just det. Vad säger du om öppningsvinkeln på den då? Det är väldigt liten öppningsvinkel. Så det går ju fort att öppna upp den. Och det är ju så att det är ju inget problem att du ska ha ett lågt montage på den. För den är ju aldrig i vägen. Vad säger de om hela vapnet då? Overall, kvalitet och... Ja, det ser genuint ut. Känns väldigt bra. Det ska bli kul att se hur det skjuter sen i alla fall. Ja, nu ska vi testa och då gör vi det med tre skottserier. Jag kommer att sitta med stöd. Ställer in skärpan, det har jag redan gjort. Och så spänner jag upp. Och så skjuter vi tre smällar. Så kollar vi vad träffläget är. Och jag är redan förberett med copperbär. Tre patroner. Eftersom träffbilden var lite högt, men vapnet är inskjuten med här ammunition, så skjuter vi tre skott till. Så får vi se hur träffbilden är samlad, det är det vi vill se. Vi jagar inte poängerna? Nej, nu är det bara att se hur bra bössan skjuter helt enkelt. Ja, nu har vi skjutit två tre skottserier. Det är väl samlat, dock lite högt som vi sa, och känns bra. Väldigt lätt tryckt, väldigt direkt tryck. Så man får vara lite försiktig att man har testat det här innan. Men det är väldigt rent och fint trycket. Så nu tänkte vi ska gå fram och prova på rörligt mål. Se hur den är på det.
Jaha, Jocke, vad säger du om hanteringen med det här vapnet? Lätthanterligt. Jag tycker själv att det är en liten lång slutstycksknopp, men hanteringen är bra. Jag vet hanteringen och skyttet då? Hanteringen är jättebra. Jag drog ett skott, det small lite för snabbt. Och det är ett väldigt fint, snällt trycke på den. Men man behöver inte belasta så mycket för att det ska smälla. Så det, när jag gjorde det så kom jag åt, då small det kanske en tiondel innan. Och det vet jag att då var jag hade andats in, drag upp bössandet genom andningen. Och när jag skulle skjuta så small det lite för fort. Och när jag höll på att gunga in mig så gick det en tiondel för snabbt. Och det ser vi där också på träffbilden. Och jag upplevde att det var det sjätte när det small lite för snabbt. Så att om vi räknar bort det skottet så är träffbilden väldigt bra. Det är fem patroner där. Fem skott. Och nu sköt vi ju med copperbear-patroner. Vem skulle du säga är målgruppen för den här? Vilken storlek på jägare men kanske också vilken typ av jägare? Den här är ju ingenting för en drevjakt tycker jag. Beroende på att trycket är så lätt. Skulle jag ha den på en drevjakt så är det väldigt lätt att det smäller lite för fort. Annars är tecknen en väldigt stort spektra på precisionsskytte. Du kan jaga toppfågel, du kan ligga på pyrsch, du kan sitta på en åtel och skjuta med den. Hur uppfattar du rekylen på det här vapnet och konstruktionen på stocken? Det sitter ju en ljuddämpare på den och det gör ju att rekylen blir väldigt mycket mindre. Sen har den en väldigt rak klassisk kolv, vilket gör att rekylen kommer väldigt rakt bakåt mot axeln. Så det upplevs inte obehagligt att skjuta med den. Och jag har provsköt ett skott med den tidigare utan ljuddämpare. Och det är fortfarande väldigt snällt att skjuta med. Och det är stockens konstruktion att den är rak och en bra gummibakkappa. Så det är snällt att skjuta med oavsett om du har med eller utan ljuddämpare. Sammanfattningen är ett trevligt vapen. Och det är en yta på syntetkolven som gör att den inte är plastig. Du får ett bra grepp på det pistolgreppet och alltihopa. Och så plus den här raka kolven att rekylen tas upp. Så även en mindre skytt som är rädd för rekylen så är det inte hård rekylen. Sammanfattning, väldigt bra. Storleksmässigt? Passar alla i princip. För det här går det att byta bakkappan, men den är inte för lång och inte för kort. Utseendet på den här, vad tycker du om det här då? Ja, som jag brukar säga, den ser bra ut fast det är rostfri pipa och den ser inte militärisk ut. Och det tycker jag är bra för ett jaktvapen. Plus och minus på att trevligt utseende. Bra stock som inte är så plastig. Det är ett bra gummigrepp på den. Den ser inte militärisk ut, som jag tycker är väldigt objektivt och väldigt bra. Negativt, spänt tangenten som kommer att gå några naglar. För en drevjakt så tycker jag trycket är lite för lätt. Och det märkte jag ju själv, jag drog ett skott. Inte ett riktigt ett vådaskott, men det small inte riktigt när jag ville. För jag var lite högt och då small det lite för fort. Men ofta är det ju bra, om man vill ha den här som precision, då kan du ha ett lågt tryck. Så det är väldigt få negativa saker. Då är vi nöjda så. Det tycker jag. Då tackar vi för den här gången, Jocke. Tack så mycket. Ja. Och stort tack för att ni har tittat. Ni vet väl om att blir ni prenumeranter, då kan ni logga in och se en lång version av den här filmen. Som prenumerant kan ni också logga in och läsa tidningsreportaget både på hemsidan och ni får ju papperstidningen i brevlådan. Som prenumeranten är också jägarförsäkrad, vilket är praktiskt att ha om det händer en olycka. Absolut. Se till att prenumerera på YouTube-kanalen. Slå igång aviseringar så missar ni inte när det händer någonting. Vi tackar för den här gången. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Då fyller man dem med skum. Då får du bort den här ihåligheten. Picatin är väldigt starkt. Det påminner ju väldigt mycket om viver och picatin. Det är nästan samma sak. Jag skulle byta den här till en större rund kula. Så att jag kortar av biten här. Berätta hur säkringen fungerar, vad den gör. Ja, när du drar den bakåt, då knäpper det till. Det är det första skottet. Och här sitter det två skott i samma. Det är varandra. Nu är vapnet säkrat. Och så trycker den här sakta framåt. Då kan du spänna upp fjädern, alltså slagstift, väldigt, väldigt tyst.